Tack vare de medicinska framgångarna i form av förbättrad diagnostik och behandling och uppföljning av barn med kritiska sjukdomstillstånd så överlever ju idag allt fler barn till vuxen ålder. Och samhället satsar ju väldigt stora resurser på att rädda de här barnen. Och därmed så menar jag att vi också har ett stort ansvar att säkra hela livsloppet. Min forskning handlar om övergången från barn till vuxensjukvården. Och för de här barnen som föds med allvarliga kritiska tillstånd men eller som får en diagnos under uppväxten kommer många av de här behöva uppföljning genom hela livet. En förutsättning för att klara av att ta över ansvaret för sin hälsa och sin sjukdom när man är ung, det förutsätter också att man har tillräckligt med kunskap om sin sjukdom och sin behandling. Och det har vi ju sett i våra studier, men även i andra studier, att unga personer till viss del inte har riktigt den kunskapen som de behöver ha för att kunna ta över ansvaret och förstå varför det är viktigt att gå på sina kontroller, ta sina mediciner. Så vår forskargrupp har jobbat med att utveckla ett vårdprogram eller ett överföringsprogram. Ja, och vi hoppas att vår forskning om just övergången från barn till vuxensjukvården och hur vi kan förbättra den för ungdomar med alla olika former av kroniska eller långvariga sjukdomstillstånd ska bli morgondagens kliniska sjukvård.